så, Foppa och jag ska åka och handla lite på Systembolaget nu, för vi ska på en Halloweenfest ikväll. Sen ska vi åka till en second hand butik och försöka hitta någon jeansjacka, för jag och Micke ska vara Romeo och Ragge på Halloweenfesten. Så vi kommer väl åka till Myronas i Jakobsberg eller något sånt där, se om vi hittar något. Snart kommer Foppa här då. Har du bråttom, pappa? Ja, det är klockan? Klockan är 20 över. Vad är det? Det har jag redan sumpat. Men ta om ni inte släpper, så petar andra fingret. Jag ska aldrig köra på sånt här. Så håller de 8 månader och missar det. Men kom igen. Fast det inte. Men Peter, men bara, nu är du, försök att den ska vara kupad, kupad hela tiden. Så här. Lägg den lite typ högre upp. Så. Vart kommer den igång? Sluta filma! Slå dig! Kom då! Jag slår dig! Ska du slå mig med din stav? Ja, jag stänger av nu. Min röd. Glömde lite vad som tittar långsamt. Åh, oh, den är i! Den är i! Den är i, det är säkert du. Vänta, du borde ha på ena ögat bara. Det är ju jätteroligt ögat. Ja, det är lite svart här, eller hur? Ja, här. Men det kommer bli bättre sen. Kolla efter. Kameran. Det blir bättre efter en stund. Men hallå? Det här är ju helt värdelöst. Men nej, det är det inte. Ska jag gå ut då? Du har inga naglar. Det är ju det. Nej, jag har inga naglar. Nej, det här är ju liksom... Hörde du? Känns det bra eller? Det är ju obehagligt. Ja, ja. I know. Har du fått i båda nu? Nej. Han får inte ens få en. Kan inte öppna förpackningen. Malin, hur känns det för dig? Barnsäker. Malin. Va? Känner du dina? Som? Mm. Men det, alltså, de, jag är, det är svart här. Mm, men du använder inte den här. Du hade tvättat rent om den. Om man har röda lite så är det här då. Så måste du ska man hälla på 3 droppar på vardera sida. På riktigt. Ja. Han fick värsta tutorialen på teknik. Vill du ha en liten brusanvisning eller visar? Instruktion. Så. 3 droppar. Det här är kola. Men jag såg på YouTube. Du hade bara. Så
system challenge. Jag måste. Fast det var ju tydligt lika. Du är kriminell. Jag gjorde bara fyra droppar här och... Oh shit. Är ni tvillingar? Man bara... Nej. Oj. Eller nej, lamrar nu. Ni lamrar nu. Shit, det var nära. Det är luftbubbla, eller? Ha! Bra där. Men det är snö nytt varje dag. Som en riktig ryss när du har Adidas jacka och går runt med en vodkaflaska. Ska du göra det här? Jävla galning alltså. Det gör inte det. Det gör inte det. Han ska ju ut och sida. Vi köper en heliumtub alltså. Så. Kissar ni eller? Jag fick mer av. Vad säger du? Ja, skitbrött. Jag kommer. Hör upp nu, vi ska gå tillsammans. Ska vi gå brett hela vägen hem, krubba? Upp och hoppa nu. Kom igen, vill du ha vatten? Du kan inte bara krama om mig med dina knän. Hörru, upp och hoppa så går vi upp och dricker vatten. Det är bättre om du går själv, hörru. Hörru, upp och hoppa nu. Hörru, upp och hoppa. Du är bara upp och hoppa. Lina, du är skicklig. Du är skicklig, jag vet någonstans. Här är jag skicklig. Jag är skicklig här också. Upp nu. Upp, du får slå mig mycket du vill. Vad ska det hända? Vad fan är du? Krubba, din mobil ligger här. Vart är din strumpa? Knastig strumpa. Är det här din knastig strumpa? Krubba, vad fan? Det där är helt fel, vad ska du? Oj, jag ska bada tydligen. Krubba, vad ska du? Jag ska in i bastun. Krubba, det är bastu där. Krypa.
Vad ska du in där? Han lägger sig i bastun. Jävla horunge. Öppna här. Jag kryp. Wake up, motherfucker. I'm gonna blast you to the water. På med knastrestrumpan så går vi. Hur är det med dig? Så, vi går. Krippa, det där är ingen strumpa. Det där är ingen strumpa. Det är inte riktigt att strumpa heller. Jag tror din strumpa ligger här ute. Hörru. Det är ingen strumpa där. Det är inte riktigt här. Krippa. Sabbar den inte? Nej. Nej. Ta av dig den så tar du på den riktiga strumpan istället. Det är till och med ett par byxor. Det är ett par byxor du tar på dem bak och fram. Foppa. Han håller på att ta på sig en byxa på foten. Som strumpa. Krimma. Släpp byxan. Ta av dig byxan. Eller ta av dig strumpbyxan. Byxstrumpan. Ska jag hämta din strumpa? Ah. Den här liran alltså. Jag vet inte varför. Åh, oh, den är helt blöt. Ah. Här har du din strumpa. Nej. Vad ska du göra nu då? Wow. Din mobil hänger utanför fickan bara så du vet. Här, Kribba, där är din strumpa. Den är lite blöt, jag vet inte vad du har gjort med den. Den är inlindad i toapapper också. Ja, jag är snill i det här. Kribba, du är fan mongoloj. Du är fan mongoloj. Hör du? Mongolidos. Mongoloj. Det spårar här alltså. Grabbar, ta det lugnt. Nej, vänta, akta lampan, vänta, akta lampan. Akta lampan för Salis alltihopa. Kripa bara kommer att förstöra. Vad fan är det för Salis? Ja, akta för Salis. Han la sig i bastun och somnade. I bastun? Det finns ja. Fan ingen plats i bastun. Jo, han fixade så det finns plats. Och sen hittade han ett par byxor där som han tog på sig på foten som strumpa. Okej. Kribba! Mongoloj! Upp och hoppa lite Lotta. Här är ju Malins brillor. Jag jobbar på... Jag hittar Malins brillor. Gimme. Det är svetsbrillsen. Gimme så svetsbrillsen. Oh yeah. Helvete. Drop it a bomb, man. Drop it a bomb, man. The action packed movie. Uganda's first action movie. Ah, yeah. Captain Alexi. Captain Alexi. Yo. Drop it a bomb, man. Yeah, bomb, man. Yeah, bomb, man. Yeah, bomb, man. Yeah, bomb, man. What is the other sock, man? What ya? What ya? Kebab! Det får du äta imorgon. Kriva, du måste upp och hoppa. Vad händer? Vi ska försöka komma hem på något vis. Bra. Hur i helvete? Du får bära Kristoffer hem till honom. Ja, men han bor i Backlura, ser du det? Ser du det? Axel, skjut på Axel. De har spytt golvet, va? Ja, bra. Jag torkar upp. Kriva, upp och hoppa nu, hör du? Bra. Hörru, sluta, flinskalle.
Jag vill hem. Jävlar, är det det som funkar? Kom nu. Jag är lika packad som dig. Hörru, vi ska gå hem. Vad fan är det fel på dig? Jag orkar inte längre. Varför har du en strumpa? Men för att jag tog en paus i jävla fucking karaoke-leken. Det finns ingen karaoke här, gumman. Paus! Det finns ingen karaoke här. Tar man av sig strumpan när man inte kör karaoke? Ja. Det är sån jävla myt, hörru. Du snackar ju med då. Vad är det här? Valhalla liksom. Hörru. Ja, det är Valhalla. Jag orkar inte. Lucifer, dyrkare. Upp och hoppa nu. Vill du ha en kram? Vill du ha en kram? Nej! Upp och res då, för fan. Vad är det? Ska du säga? Hörru, vad är det? Nej, jag karvar. Ja, upp nu så går vi hem. Jag garvar! Hörru, vi kommer garva ännu mer när vi går hem. Din strumpa ligger där. Kribba. Där ligger strumpan. Nej, framför påsen. Där, precis bakom din hand. Nej, det där är ingen strumpa. Den ligger där under filten. Ja, han är ju ingenjör liksom. Vad ska man göra? Hittar han inte strumpa så uppfinner han en egen strumpa. Han har tappat bort sin strumpa. Alltså, hela matchen. Kribba, hoppa upp nu. Här är din strumpa. Oh, jävlar. Ja. Jag tror det är dags för dig att gå hem. Nu blir du utkastad av Emma också. Inget illa menat, men när du försöker få en strumpa av papper. Han är ingenjör ju. Ja, precis. Ingenjör som jag. Va? Nej, inte. Jag gör det. Gör det. Kisscam. Jag ser ut att jag är klar, nu drar vi hem. Uppdrag, going home alone, but with three people. Let's go. Kribbe is freezing. I have a fever on the 39 degrees. Here's a snowman on your right. Gore-Tex och så står det någonting här. Fan, det är ju sån jacka. Nej, fan, inte min jacka. Ska vi gå tillbaks eller? Nej, vi tar det imorgon. Ja, vi tar det imorgon. Med bilen, fan. Ja, för fan. Ja, då är jag på väg hem från den här lilla festen där då. Jag hittade ingen jeansjacka på dagen, så jag fick gå som Dr. Who istället. Jag klippte ut mig tre förut på något liknande, så jag hade allting hemma för att göra det. Så, ja, det passade rätt bra också, för Micke ändrade sig och ville inte komma. Han skulle ju vara Raggy och jag skulle vara Ronny, så det skulle bli lite konstigt om han inte var där. Men det var trevligt. Men ja, nu är kvällen slut. Klockan är väl runt 4 skulle jag gissa på. Ganska sent. Så jag är på väg hem.